namn är Jonne Eriksson. Jag heter Oskar Mansén. Jag heter Lilli Vainionpää. Jag är VVS planerar praktikant. Jag gör planer, jag funderar hur rör ska gå, hur kanaler ska gå, hur vi kopplar olika maskiner. Om maskinvalet som har gjorts passar in på det system som vi bygger runt. Vi har länge drömt om att bli ingenjör. Det är något som jag försökt redan en gång på. Och det råkade sig sommaren före jag kom in till Arkada att jag såg en länk på nätet. Där det stod att Arkada har ändå lediga platser. Speciellt till den här ingenjörslinjen som hade energi och miljö som huvudämne. Och det gick upp ett grönt ljus kan vi säga för mig. Jag tänkte att okej, det där är något jag vill vara med i. Det där är något vad jag kan påverka framtiden i. Det där är något som jag vill att jag får vara en del av. Jag vill kunna förbättra världen för de som kommer efter mig och jag vill kunna lämna ett positivt spår efter mig. Jag jobbar som en det heter sales support intern. Men jag sökte till energi- och miljöteknik därför för att jag har varit väldigt intresserad av klimatförändringen och allt som tangerar den. Och jag tror att genom att ta en utbildning i energi- och miljöteknik så har man färdigheter att förebygga klimatförändringen helt konkret. Vad kan jag säga om lärarna här? Lärarna på Arkada är väldigt kunniga, att de kan nog sin sak. Så jag jobbar på fastighetsvärmepumpssidan inom försäljning. Jag har alltid varit väldigt intresserad av förnybara energier och såna lösningar som skulle möjligen kunna spara på miljön så mycket som möjligt. Jag hittade hit på praktik tack vare en alumn som har skrivit på vår Facebook-sida att hej, PQR behöver praktikant. Och också därför för att jag är från Arkada så det var stor vikt för att här på PQR är här många studerande och tidigare studerande alumner från Arkada. Att nästan hälften av alla våra planerare har gått på Arkada i något skede. Just nu håller jag på med en sån här stadi 15 timmar i veckan. Det går ganska bra att kombinera just med skolan och allt annat som man har på fritiden. Jobbet hämtar helt tydligt också en sån mer praktisk synvinkel på allt som vi studerar. No, jag fick jobbet genom att eller jag såg annonsen på HIT:s Facebook-sida. Och HIT är ämnesföreningen för energi- och miljöteknikstuderande på Arkada. Jag trivs jättebra på PQR. Det är ett mångsidigt jobb. Jag får använda det mesta jag har lärt mig. Jag får bygga på den kunskap jag har. Jag får lära mig en massa nytt. Och jag får ansvar. Och det är ju alltid roligt att man känner att det jobb man gör så har en betydelse. Det man faktiskt gör någon nytta. Det mesta jag gör här har jag lärt mig på plats och ställe. Det är klart att den skolning jag har fått på Arkada så understöder och det är ju grunden till det jag gör. Det är kanske orsaken för att linjen heter också energi- och miljöteknik just för att VVS-teknik är ju helt konkret energiteknik. Det handlar om man ska flytta energi i byggnader från ett medium till ett annat eller ventilera en byggnad eller vad det nu sen kommer till. Så det handlar ju konkret om energiteknik. Och då när det handlar om energiteknik så handlar det ju helt konkret också om miljöteknik. Om man har tänkt sig att man skulle vilja söka till energi- och miljötekniklinjen eller VVS- och energitekniklinjen så det är en stor fördel att man har jobb. Man kan nästan räkna med att man får arbete när man blir klar. Jag tror för tillfället att det är nog vårt val mer än att firmorna, att de tar emot nästan på alla firmor för tillfället. Och ganska långt kan du välja din uppgift och hur den sorts planeringsjobb du vill göra kan du söka till själv. Då när man blir färdig från energi- och miljöteknik så har man genast en konkret anknytning till byggnadsbranschen. Och det är också en bransch som just nu anställer väldigt aktivt nya ingenjörer. Är det sen planerare eller arbetsledare så det finns väldigt mycket arbete just nu inom branschen. Jag jobbar absolut för en bättre miljö för att genom att välja värmepumpar så väljer man också en förnybar sätt att värma sitt hus. Att man får till godo mycket av den energin som har lagrats i berggrunden och som finns i luften. Det känns liksom väldigt meningsfullt för att jag är väldigt intresserad i förnybara energier. Jag skulle säga till sådana flickor som skulle vilja söka till ingenjörslinjer att det lönar sig nog. Det är ett väldigt givande bransch bara man är intresserad
av liksom tekniken och arbete inom tekniska linjer.